Jag trodde nästan inte det var sant. Men det känns härligt. Speciellt nu när solen också. Men sant det var det. För som respiratorbunden patient kunde Peter Edhardt för första gången känna solen mot ansiktet efter 6 veckor på en MIVA-avdelning när han kom till rehabkliniken Remeo. För här, med teknikens och personaltäthetens hjälp, kan även patienter som på ett sjukhus skulle vara bundna till en säng njuta av en kopp kaffe bland de prunknande rhododendronbuskarna. Patienter kommer hit för avancerad andningsvård, intensiv rehabilitering och de som också har behov av utökad övervakning. De som kanske har fortfarande en rätt så hög risk att kunna bli sjuka igen men ändå är friska nog för att kunna lämna akutsjukvården och intensiven. Och så tar de med sig sina behov av avancerad andningsvård, kanske respirator eller sån här hål på halsen, track. Och sen så behöver man komma tillbaka till livet och träna och rehabiliteras. Då kommer man hit. Det som är unikt med Remeo är att hit kan alla typer av patienter komma. Lungpatienter såväl som brännskadade eller den som har varit med om en trafikolycka. Och målen för rehabiliteringen är höga. Om patienten gick till jobbet eller skolan innan sitt insjuknande är det dit man ska tillbaka vid utskrivningen. Från dag ett så ses vi hela teamet. Det här är teamvård, samarbete, det är ingen enmansshow. Patienten är i centrum och alla olika yrkeskategorier, läkare, sjuksköterskor, paramedicinare, alltså i form av fysioterapeuter, arbetsterapeut, kurator och sjuksköterskor och undersköterskor. Vi samlas kring patienten och så försöker vi sätta höga mål. Och vi får då remisser från Storstockholm, men vi får också remisser från närliggande landsting. Och vi har faktiskt även vårdat enstaka patienter från andra längre bort län och även utomlands har sökt sig hit. Idén till rehabkliniken fick verksamhetschefen Kajsa Giesecke under en av sina många jourer som narkosläkare. Hon upplevde att det helt enkelt saknades en vårdnivå för de allra sköraste patienterna. Oavsett vilken klinik de kommer ifrån så är det många av dem som har varit med om något stort trauma eller sjukdom på något sätt som behöver en vårdform som jag numera kallar för slow care. Alltså där man med mycket omvårdnad, gott om tid, med stort fokus på rehabilitering men också att kunna få patienten ur respiratorn i den mån det behövs. Kajsa Giesecke kontaktade Aga Linde som driver många rehabkliniker utomlands för att be dem om hjälp att starta en liknande verksamhet i Sverige. Men där var intresset till en början väldigt svalt. Sen när jag beskrev hur vi har patienter här som flyttas mellan olika intensivvårdsavdelningar. Den värsta fallet har vi, som vi har haft här på Remeo, har varit på 7 olika intensivvårder inom 2 månader. Men det är ju så ibland när det är väldigt stor platsbrist i Stockholms sjukvård. Och hur det skulle behövas den här typen av rehabilitering och med patienter som kräver andningsstöd som är väldigt sköra. Då så tyckte de ändå det var en bra idé. Och då bestämde de sig för att starta Nordens första klinik här i Stockholm. Även om det varit en tuff resa genom att vi från början inte hade avtal och det var osäkert så står vi här nu och har vårdat 80 patienter och har, som jag vill påstå, fantastiska medicinska resultat på dem. Även om vi inte kan visa det i forskningen ännu, men vi kommer kunna göra det. Men det är ju en utmaning att få ut det här, att visa att det verkligen är så. Vi är fortfarande okända. Det är väldigt många som inte har en aning om att vi finns.